Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Erkomi Kontorsmöbelhuset inreder ditt kontor. Ja, Mikael Borstner, huvudtränare Baltic. Nu börjar det bli dags för serie. Ja, nu drar det ihop sig. Vi har fått is på Tingvalla också, senast av alla tror jag. Men ja, det känns att det är premiär snart. Bra säsong förra året och kom till långt till kval också. Sammanfatta den säsongen lite. Ja, men det var väl kanske en överraskning för alla, inklusive oss, att vi gick så långt. Vi trodde väl kanske att vi... Ja, det är mycket som ska klaffa över en säsong. Vi känner väl ändå att vi hade chansen att slå alla lag, men det gick ju över förväntan, det måste man säga. Vad har hänt då sen under off-season då, när ni har byggt ett nytt lag? Ja, det som har hänt framförallt, vi har fått 8 nyförvärv med några juniorer från Karlstad Bandy och ja, men lite nytt folk. Även Karlstad grabbar som kommer tillbaka, så att det känns jättebra att få den här konkurrenssituationen som vi inte har haft på många år. Konkurrenssituation och bredd, där märks ju att bandintresset och Baltic drar igen. Ja, det gör ju det. Ja, men det kan vi verkligen säga, både på sidan av och även här. Det känns att även sportsligt då, känns det som att vi är på gång faktiskt. Mm, vad sätter ni för målsättning då inför den här vintern? Ja, det är lite grann sådär, så att vi har ju de lag som hamnar efter oss har satsat lite. Så att de känns ju lite starkare än vad de var förra året. Och sen har vi fått en seriekollega som vi egentligen inte skulle ha haft i Kungälv, som blev degraderade på grund av ekonomiska problem. Och de har väl inte behållit sitt lag, men stora delar, så de får ju gälla som favoriter, känner jag. Men samtidigt har vi förstärkt också, så att jag tror att vi är jobbiga att möta. Det hoppas jag att vi blir inte. Och sen... Ja, vi får se hur långt det räcker helt enkelt. Det är lite nyheter också när det gäller serie. Hur kommer serietillhörigheten kommer se ut? Ja, just det. Den här säsongen är väldigt viktig. För nästa år då så får vi en band i allsvenska där vi då norr och söder slås ihop. Så det gäller att vara bland de 7 främsta i år för att komma med i den serien. Då. Och det känns ju som det primära målet att bli med utan att, ja, men att det ska inte bli något krångel där, utan att vi ska med marginal hamna där. En nyförvärv då som du vill framhålla? Ja, vi har fått tillbaka Jonas Wennerström från som tidigare varit tillhört Baltic som juniorspelare. Eller som pojklagsspelare ska jag säga. Som har varit i Sandviken. Gått på bandygym där och spelat i J20. Och tillhörde Faluns A-lag förra året. Då. Så att det känns väldigt spännande. Forward. Bra fart. Bra spelsinne. Känns jättespännande. Vi har ju som sagt 8 nya nyförvärv, men det som sticker ut då kanske är Mattias Stavis som är en spetsvärmning från oss som kommer från Rättvik som vi egentligen inte skulle haft en chans på, men vi fick möjligheten och tog den helt enkelt, så att han har en koppling hit med sin bror som har spelat hos oss tidigare som bor här och ska plugga, så att det var en överraskning för oss, men vi känner oss väldigt stolta över att kunna landa den värmningen. Och sen så är det ju så att ni har en ganska tuff start direkt här nu när serien drar igång. Du kan väl berätta lite? Ja, vi möter bra motstånd, men jag tycker ändå liksom att serien är ju tuff, så det spelar liksom ingen roll hur det blir. Jag tror att de andra lagen kommer tycka att det är tufft att möta oss också. Så att, men vi möter Kungar direkt då här i första matchen, och sen har vi Frillesås som har förstärkt också i hemmapremiären den 19. Så att ja, det är tufft. Och Frillesås där då, ni hade ju här någon match förra året, ni hade gått om folk på arenan och det kändes lite som det gjorde förr i tiden. Ja, och det är ju kul liksom. Och vi hoppas ju på den matchen också. Vår hemmapremiär kommer ju att sponsras av våra sponsorer helt enkelt, så att och bjuda publiken på det, så det känns jättebra. Och få något, kanske upp mot 2000 här, det vore ju trevligt. Målet är ju då att komma bland de 7 här till början, men kan ni sätta det lite högre tror du?
Ja, men just det här, det är rätt mycket som ska stämma ändå. Jag känner ju att vi har kapacitet i det. Det är ju ingen snack om det. Det har vi ju visat. Så att, det är klart som busen att vi vill komma så högt som möjligt och spela så långt som möjligt på säsongen. Så att, ja, absolut. Och du har några spetsar i laget också, har jag förstått. Ja, det är klart att vi har ju fått behållt Ted Wiklund och vi har Niklas Nyqvist som är, ja, men de är fantastiska spelare som vi är glada att få behålla. Det var många som var ryckta i dem inför säsongen, så det känns jättebra. Jag kan ju nämna många, men jag känner ändå att det är väl de två spetsarna som betyder väldigt mycket för vårt offensiva spel. Ja, Ted Wiklund, dina tankar inför den här nya säsongen som är i Varlande? Det är ju en tuff serie framförallt. Det är många bra lag och men jag tror vi kan bygga vidare på någonting bra från förra året framförallt. Mm, du har ju spelat i Hammarby, du har spelat i Sirius i högsta serien då, i några år. Vad långt efter är det här? Det är väl skiljer framförallt tempomässigt tycker jag. Är väl det framförallt. Så är det nog tempot är mycket, mycket högre i elitserien än vad det är i Allsvenskan. Mm, hur ser du på laget som ni har då? Vi har fått in bra jobba liksom och så här, så att det kan nog bli något bra det här tror jag. Vad ska man sätta för de mål då tycker du? Ja, framförallt handlar det väl om att komma topp 6 om man är med i den här superallsvenskan som kommer bli då, men det vore roligt att få kvala igen faktiskt. Ni får ju gå på isen mycket senare än de flesta andra om att tanken att inte har hall. Hur är det med det handikappet tycker du? Man känner att man ligger lite efter Nersö och de här som har varit på stor is länge och så här. Men det är ju så det är att inte lägga så mycket energi på det utan att köra liksom. Men jag har varit på träningsturnering och det har ju sett ganska bra ut. Ja, vi har fått till det bra faktiskt. Framförallt i Rättvik där och Tellus borta gör vi väl också en hyfsad match. Så att vi har fått igång laget bra tycker jag. Ja, Niklas Nyqvist, Baltic, du kan väl berätta lite om hur det blev, hur du började med banden? Det började med farsan spelade i Slåsbrunna. Följde med han ner, tränade ganska mycket, var med när han spelade i A-laget där. Sen blev det att jag spelade mer och mer. Blev med i ett pojklag här när jag spelade i Slåsbrunns A-lag då. Sen blev det när jag gick ur nian var det, började jag i gymnasiet då. Så då hörde Mikael av sig, Borsner då. Så blev det att jag spelade i Baltic sen dess. Vad säger du om dina år här då? Och det har varit lärorikt, väldigt lärorikt. Jag har lärt mig mycket. Det har ju varit sjätte säsongen nu så. Mm, jag vet att du är ju en av artisterna i laget, säger de. ja, det får man väl höra ibland. Att man trollar lite och sånt. Det gäller ju att våga liksom. Här blir det ingen roligt. Ja, men du kan väl berätta lite om din egen spelstil då? Ja, jag har ju rätt bra spelsinne. Skicklig med klubban och hyfsad skridskåkning skulle jag säga. Du åker ner och hämtar bollen och fördelar. Ja, precis. Sen ligger jag kvar. I vissa matcher ligger jag kvar mycket också då. Beroende på vilken motstånd det är. Vad tänker du inför vintern då? Det blir en tuff säsong. Många lag har värvat bra. Satsar vi på mitten någonstans. Topp 7 måste vi komma i alla fall. Vi får se. Men ni har också värvat en del spelare. Tycker du att ni är ett bättre lag idag än vad ni hade för ett år sedan? Ja, det skulle jag säga. Det skulle jag verkligen säga. Vi har fått in några riktigt bra spelare. Så. Det ska bli kul att se hur det blir. Vad har ni för styrkor i laget som kör? Nej, försvaret är väldigt bra. Sen har vi ju kontringsspelet. Sen har vi målvakt som är fantastiskt bra i mål. Mm, det var ju mycket folk någon match i vintras. Nu har ni en match den 19 här, november här för Illesås här på Tingvalla. Då vill du se mycket folk då också. Ja, det vore kul om det blir många. Det är en gratis match också tror jag. Så. Hoppas på mycket. Ja, jag har ju kommit tillbaka till Baltic och som assisterande tränare, så det är faktiskt kul. Jag har hållit uppe 2 år nu i bandyn och jag fick längtan tillbaka till att träna lite grann. Men jag har dåligt med tid för att hinna med och ha huvudansvar. Så det är perfekt för mig. Sen föreningen mår ju väldigt bra också i Baltic, känns det som. Ja, ni gjorde ju en resa här nu förra året kan man väl säga främst då. Ja, det, vi har väl hållit på i 2,5 år ungefär kan man säga. Och det har varit en tuff resa, det kan jag säga. Men nu har vi inget mer lik i lasten, om vi kan kalla det för det. Då. Det dök in lite fakturer lite då och då ett tag, men nu har vi fått undan allt sånt. Så nu har vi jättebra kontroll på hela verksamheten. Det känns ju också här, vi har pratat med huvudtränaren här, och att spelarna söker sig hit också. Det är en annan stämning. Ja, vi har ju fått, det är ju flera som har kommit in på högskolan. Då, så vi fick i princip 2 spelare mer än vad vi hade räknat med.
Så truppen är ju väldigt stor då, och det är tacksamt då. Sen är det, så har vi ju gjort kontrakt med hela truppen i år då. Det är inga jättepengar då, men vi styr upp det så det inte kan gå ifrån oss i alla fall då, för du måste alltså tjäna en viss land för att kunna vara proffs. På det klassiska Tingvalla ska ni ju ha hemmapremiär också 19 november här. Du kan väl berätta om den? Ja, vi har Frillesås hemma klockan 14.30 och vi kommer ha fri entré. Och vi håller på för dagen och håller på att ragga sponsorer som ska sponsra den matchen har vi tänkt. Och vi har väl fått ihop ett gäng sponsorer, men vi har en lång väg att vandra till målet som jag har satt på den. Du har varit med länge här runt bandyn och vad säger du om truppen ni har? Ja, jag var med i Rättvik Cup nu då, första gången och som vi vann. Och jag tyckte det var bättre än vad jag trodde faktiskt. Och fått några bra nyförvärv, lite mer fartspelare känns det som. Sen har vi ju Johannes kvar i mål. Och jag stod på läktaren och så förra året och tyckte han var bra. Men när jag kom ner på isen så blev man väldigt imponerad av han. Han kommer vara otroligt viktig för oss. Det är en positiv vindar igen. Ja, det känns bra. Det känns riktigt bra. Det är bara den här arenan här ute som jag hoppas på att vi kan få lite tak och väggar i kring snart. För att ska man kunna matcha och vara med i det här. Det är många lag i Allsvenskan som börjar få hall också nu då. Och ser man 2-3 år framåt så då får vi det jobbigt om inte vi har en hall. Ja, Johannes Gustafsson, tankar inför säsongen? Nej, vi satsar väl på att komma lika bra som förra säsongen. Minst i alla fall. Ja, då var det ju kval där och du är målvakt. Det är ju alltid en nyckelposition i alla sporter. Jo, så är det väl. Jag vet inte om det är lika mycket i bandy som i hockey och sådär, men det är en viktig position, absolut. Och bandy, du är ju från Lesjöfors också, det är riktigt bandyfäste. Det får man väl lov att säga det. Skola många bra bandyspelare genom åra, där det. Ja, Daniel Rönning, egen produkt. Dina tankar inför säsongen? Jo, det blir en spännande säsong. Många bra lag. Tajt serie. Och andra lagen kanske respekterar oss lite bättre i år. Lite mer med tanke på förra årets resultat. Så det ska bli spännande. Annars så, du har spelat 7 år i A-laget här. Du kan väl berätta om den tiden? Jo, det har varit spännande. Det tog ju några år innan man blev ordinarie. Ordentligt så. Men ja, det har varit kul. Det är kul med nytt folk också. Mycket nya i år. Det var länge sedan. Nej, det höjer det hela lite. Ja, det är kul att vara ordentligt med folk på träningar och sånt där. Det höjer allting. Vad har du för tankar inför vintern då och matcherna? Ja, först och främst är det väl att vi tar oss topp 6 eller 7 eller vad det är för att komma i den nya serien Superallsvenskan. Så det är väl det primära målet. Sen vill vi ju självklart högre om det går bättre, så vill man ju vinna såklart alla matcher. Har ni för några styrkor tycker du? Är det laget eller? Ja, det är väl en mix med laget och vi har bra spetskompetens också. Ni kommer lösa det? Det tror jag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och RKMI, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor.